God morgon. Dag 4. Så här vaknar jag upp idag. Det är ganska trevlig utsikt. Men jag ska ju gå upp på Skärfe som ligger där. Det är lite dimma. Så jag vet inte. Det känns inte som att det är någon idé att gå dit. För hela saken att gå dit är att det är en magisk utsikt över Tappadalen som är här nere. Och nej, jag vet inte. Jag har ju tagit igen en del tid, så det kanske blir en dag i tältet idag. Vi får se om det lättar. Då går jag vidare. Annars är jag kvar här så länge. Det här är väl för smart. Man har tältat precis så här. Men för att det finns blåbär. Man får lite blåbär till gröten. Väldigt trevligt. Mycket smart tänkt Sofia. Här står jag. Och som vi ser nu så har det lättat. Jag ser toppen på Skärfe. Så att jag håller på att packa ihop. Ska be mig. Märkligt fenomen. Fortolen kommer fram. Så vaknar de här svärmar till liv. Jag vet inte om ni ser dem, men det är flera. Det är flera hundra av dem. De är överallt. De gör ingenting. Fastnar i håret ibland. Men ja, vi hörs. Då var vi iväg. Klockan är ganska mycket. Den är 1:30. Men nu har det slagit upp fint. Jag kör bikini på sig. BH-stylen. Vi får se hur långt jag orkar gå idag. Jag har haft sån här 3 timmars smärtgräns de senaste 2 dagarna. Så att vi får se om jag känner mig efter 3 timmar nu. Jag ska upp där. Ska se. Dit ska jag. Och det är ju en del uppför. Så det kännas. Ja, det blir fint. Nu ser de svenska. Höghöjdssjuka. Nu ser de svenska alperna. Tada! Hallå! Då är jag på Skärfe. Så här ser det ut här. Det är ganska nice view. Man kan gå ganska nära om man vill det. Så man ser rakt ner i den här underbara dalen. Det är fantastiskt utsikt här. Eller nu väskar där nere. Så det gick fort att gå upp. 25 minuter bara. Jag känner mig som en fjäder som bara dansade upp för berget. När jag inte hade väskan på mig. Men, jättebra dag. Jag stannade där nere, var vattendrag, åt lunch och bara myste på. Jag ska fortsätta göra det. Nu äntligen gör jag det jag tycker om. Jag går offroad. För det är ingen tråkig Kungsleden. Steniga och tråkiga stigar. Utan offroad. Som jag hälsade vid det hela tiden. Så här då. Ingen stig man följer. Man bara går. Jag tror jag har hittat ytterligare ett fantastiskt ställe att slå upp tältet på. Det är helt ljuvligt. Helt underbart. Jag rekar runt lite gärna och ska ta här plats bredvid för sjön. Och jag har hittat. Och det är så skönt. Alltså det är inte en människa så långt ögat kan nå. Jag gillar det. Idag har jag bara gått 2:30 gick jag iväg och jag slog upp tältet typ 8. Och jag har väl rört mig ungefär däremellan, men jag har inte gått så mycket med väskorna. Det är det som sliter. Jag har bara gått typ 4,5 timmar med väskan. Något sånt. Inte så farligt.
en skonsam dag. Oj, oj. Att tillägga. Jag höll nästan på att glömma bort. Har förberett med vatten till middag och frukostmål. Nej, det var inte det jag skulle säga. Nu kommer det. Någonting som är högst intressant. Här har vi. När man har en sån här fin kväll som jag har nu. Då har han också. Måste man få fira det. Det är klart att jag har med mig rödvin. Så det ska jag ta och dricka i en härlig VDK-påse. Sådär. Det var bara det jag ville tillägga. Jag som sa att det inte fanns en människa så långt jag kunde nå. Fick fel. Eller jag hade rätt då, men sen kom det ett gäng. Och de tältar 50 meter bort kanske. Och jag var tvungen att kolla vad det var för några. Och jag kan inte gå dit utan något bjud på. Så jag tog med mig lite tequila. Så tog vi varsin hutt. Det var två gubbar och en ung pojke. Eller ung, han kanske var 18, 19, 20, något. Han ville inte ha, men gubbarna tog varsin skvätt. Så nu har jag kvar ungefär till dit. Halva har gått åt. Det är bra. Jag tog bara lite skvätt. Gubbarna fyller på. Men jag har kvar i alla fall det viktigaste. För att om jag träffar björnen, då behöver jag det. Ni kanske undrar att om det alltid är så mysigt och trevligt och sådär. Och varmt och skönt då. Man går med BH ute och så. Nej, men ibland blir det kallt. Nu är det kallt. Så man får sin mössa. På mig ullunderställ. Merino ull. Både där och på benen och på fötterna. Och sen har jag på mig flis, tunn flis över det. Tunn flis här. Och sen jackan. Och sen har jag gåsat in mina fötter i min sovsäck. Och sen på gasen så att det blir varmt där inne. Och sen äter jag varm och god mat. Då känns det ganska okej. Där har jag mitt tält. Och så ska jag gå vidare så här imorgon. Istället för att gå ner. Och dit och sen upp. Så ska jag gå runt så här. Känner en massa höjdmeter. Perfekt. Och så går vi vidare. Så vi ser om det kommer. God morgon, dag 5. Jag väcktes mitt i natt. Jag vet inte, man måste rena där utanför. Men jag har nu fått sova ut och vaknat. Och insett att det kommer gå så långt just nu. Så här ser det ut ute. Det är rätt dimmigt. Så jag är i tältet så länge. Myser på. Jaha. Dag 5 fortfarande. Det har lättat dimman. Så att nu ber jag mig. Jag ska gå runt här. Rutt. Bakom här ska jag se en liten knall. Titta borta. Och när jag ser den då tar jag riktning mot den. Och då kommer jag passera Kungsleden. Jaha, då är vi på gång här. Det piskar ner regn. Regnar jättemycket. Men det är ändå vackert.
Ja, det blir mycket kartläsning. Det ser ut så här. Det är inte jättelätt att navigera sig idag. Men nu... Jag tror att ganska bra koll. Det där, precis lättare, så att det framträder den där knobben som jag letade efter. Så att jag är på rätt spår. Jag fortsätter ditåt. Det blir nog bra det här. Ja, där har vi markering. Ut. Då är man tillbaks på motorvägen. Det hållet ska jag gå ner. Yes. Här sitter jag med underkläder. Jag har kommit ner till sjön och den lilla stugan som finns här var fullproppad med människor. En ungdomsgäng från någonstans, Italien och blandat och äldre par. De hade också prylar i hela den där stugan, men jag gick in, klädde av mig till underkläder, hängde upp alla kläder för de är dyngsura. Och så gick jag ut till mitt tält som jag satt upp. Så nu ska jag torka av mig med handduken och ska ta på mig torra, sköna kläder.